Du kan till exempel få stöd från kuratorer, psykologer, sjukgymnaster, förskolekonsulenter, talpedagoger, arbetsterapeuter, dietister. Du ska få ett allsidigt stöd. Det ska även gälla dina anhöriga. Lika för alla! Ropen ska alla lika! Är ni med, Marsen? Ja! Är ni med, Marsen? Jag får lära sig att mellanvårdsformen ska byggas ut. Vi har också sett krav på att de forskningsmässigt ska utvärderas. Likheten, men var är tillgängligheten? Mycket snack om jämlikheten, men var är tillgängligheten? Jag har jobbat oerhört mycket med tillgänglighet, just vad gäller den psykiska sidan. Jag har jobbat med att öppna unga vuxna mottagning mellan. Och sen får de forskare som är intresserade av det här lägga sådana forskningsförslag. Och forskning inom psykiatrin är ett långsiktigt arbete. Effekterna märks inte alltid direkt. Har Stockholms län någon slags profil i det här avseendet? Skiljer vi oss från andra län? Är vi bäst i klassen? Forskning? Ja, det är inom psykiatri. Där vi specialiserar oss på rättspsykiatri och liksom det, alltså, vi har ju varit med i RSM och Söder och vi såg ju det att våra medlemmar passade inte in där, det gick inte med de här som har varit på Beckomberg. Det är hela stan. Ja, vi kallar ringen runt hela stan. Så att vi har informerat Georg Boström om det här, han tyckte det var jättebra. Vill gå psykiatrivägen? Åh? Ja. Det är alltså inte så många familjer. Och vad gör vi åt det? Jag är som behöver en helt annan tillgänglighet till alla de kompetenser som bör finnas i primärvården, inklusive psykiatrisk kompetens. Det är stället där man får prata om det konstiga, konstigt och inte konstigt. Och då hänvisas man i onödan till akutpsykiatri. Svårt att rekrytera personal till de mobila teamen, men det har blivit mycket bättre. Hur många finns det? Ja, det kan jag faktiskt inte säga, men där måste jag säga hur många det finns inom barn- och ungdomspsykiatri. Där fanns det tidigare ingen, men nu finns det idag 4 team som är mobila och jobbar utåtriktat. Och inom äldreomsorgsvården så har vi 3 stycken mobila team som har inrättats under den mandatperioden. Mellan barn- och ungdomspsykiatrin och vuxenpsykiatrin som är brobyggare. Om man vill ha hjälp av stödteamet så brukar vi göra något som heter en individuell arbetsplan. Ja. Det gör vi tillsammans med klienten i ditt fall. Ropen skalla, öppen för alla! Ropen skalla, öppen för alla! Ropen skalla, öppen för alla! Vi satsar på forskning, hur prioriterat är det? Och fler rop kommer att skalla och då låter det så här. Ropen skalla! Lika för alla! Har du stora och varaktiga funktionshinder kan du ha rätt till rådgivning och annat personligt stöd. Det är ett expertstöd av personal som har särskilda kunskaper om ditt funktionshinder och dina levnadsvillkor. Så långt som möjligt ska stödet samordnas. Tillgänglighet! Rättighet! Självklarhet! Jo, jag är tacksam för. Och Susanna och Anders som inte är här idag och Elisabeth jobbar i något som heter neuropsykiatriska stödteamet. Vi brukar kalla oss för stödteamet sådär, när vi vill att det ska gå undan. Och vi jobbar främst med personer som har Aspergers syndrom. Och då, vårt yrke heter boendestödjare. Mm. Det är vårt kontorsnummer. Vad vi gör då är helt enkelt att titeln säger att vi är hemma hos folk. Och hjälper dem med deras boende i första hand. Och då brukar det handla om saker som att planera sin, vad man ska äta, vad man ska handla. Vara med och planera när man ska betala räkningar. Eller andra saker som, det kan vara andra saker som är jobbiga eller som man tycker inte fungerar. Som man har problem med. Det kan vara allting från var man ska parkera bilen till
ja, kommer något konstigt förslag. Ja, om man behöver gå till läkaren till exempel så ja, kan vi följa med. Precis. Eller om man behöver hjälp att komma ihåg en speciell tid eller ett möte eller sådär. Mm. Sen kan vi hjälpa till om man tycker det är bökigt att städa hemma. Mm. Putsa fönster eller få ordning på saker och ting. Mm. Fixa hyllor eller små lappar där saker ska vara. Ja, ordning och reda liksom i hemmet. Plocka undan möbler om man har väldigt många lägenheter kanske. Om man tycker det är ett problem så kan man hjälpa till med sånt. Precis. 900 och 1 miljard kronor som det redan idag ger. Att ytterligare 1 miljard kronor, det skulle vara lockande, men då skulle jag vilja använda 500 miljoner av dem för att förstärka barn- och ungdomspsykiatrin och allmänpsykiatrin till exempel. Och också ha mindre vårdenheter inom slutenvården. Och det tror jag ska vara väldigt viktigt. Jaha. Det var Ramburg. Hej då, hej då. Hej då, får ta med. Gott fortsättning. Kalle, vill du säga någonting fint? Ja, det var roligt att träffa Filip Posta, chefsöverläkare på södra sidan. Aha, okej.